Ja, då har vi pratat lite grann om vad lag om anställningsskydd är för typ av lag och vi tittade sen också på anställningsavtalet, hur det ingås och vi lärde oss där att anställningsavtal som huvudregel är tidsobegränsade, alltså tills vidare. De gäller från startdatum men det finns inget bortre slutdatum. Vi lärde oss också att det finns olika former av tidsbegränsade anställningar. Nu ska vi titta på hur de här anställningsformerna kan upphöra. För att det är inte så att man blir anställd och sen så har man någon slags mänsklig rättighet att behålla det jobbet hela sitt liv. Och varken jag som arbetstagare eller min arbetsgivare kan liksom tvångsupprätthålla det här under vilka villkor som helst. Utan avtalet kan ju såklart sägas upp. Såklart och såklart. Huvudregeln inom svensk avtalsrätt är ju att avtal ska hållas. Men här finns det då möjlighet att säga upp avtalen och det ska vi titta på. Lite kort först bara om de två sätt som man kan avsluta en tillsvidareanställning på. För jag kommer fokusera mest här på hur vi avslutar en tillsvidareanställning. På en tillsvidareanställning som alltså har ett startdatum men ingen bortre tidsgräns, inget slutdatum. Där kan både då AT, alltså arbetstagare, och AG, arbetsgivare, säga upp den här genom någonting som kallas för uppsägning som vi ska prata mycket om här. Och grunden till detta finns i 4 §. Där står det att avtalet kan sägas upp genom uppsägning. Arbetstagaren kan också säga upp det här utan en uppsägning om det är så att arbetsgivaren brister i sina skyldigheter gentemot arbetstagaren i stor utsträckning. Alltså arbetsgivaren till exempel inte betalar någon lön till mig. Ja, då kan jag faktiskt skiljas från min anställning om jag vill det. Utan att beakta de regler som finns kring uppsägning som vi ska prata om här med uppsägningstid och sådär. Och sen har vi på arbetsgivarens initiativ. Alltså det här uppsägningen gäller både arbetstagare och arbetsgivare kan alltså säga upp avtalet genom en uppsägning. Det här kan bara arbetstagaren göra och det här kan bara arbetsgivaren göra, nämligen avsked. Så jag kan inte avskeda mig själv, men min arbetsgivare kan avskeda mig. Och ibland så blir det lite begreppsförväxlingar här för att jag tror att vi ibland säger att man får sparken. Och då tror jag att man ibland menar det här. Och kanske oftast att man får sparken betyder att man blir avskedad. Vi kommer lära oss att det är liksom det ska väldigt mycket till. Det är svårast för arbetsgivaren att göra sig av med sin arbetstagare genom avsked. Men det är också det som får störst konsekvenser för arbetstagaren direkt. För där har man inte rätt till exempel uppsägningstid. Och ibland kanske ni menar att man blir uppsagd när man säger att man får sparken. Men att säga det där att man får sparken, det är ett ganska dåligt uttryck. Eftersom vi är inte 100% klara med, i alla fall inte jag, för det betyder uppsägning eller avsked. Utan använd de här begreppen. Man blir uppsagd eller man säger upp sig eller man blir avskedad. Och det ska vi också prata om längre fram. Den här delen kommer jag introducera nu, begreppet uppsägning från och med nu. Nej, för först ska jag säga då att det här gäller för tillsvidareanställningar. För tidsbegränsade anställningar så är det av naturliga skäl så att eftersom den startar vid ett visst läge och slutar vid ett annat läge, då är den slut utan att man behöver göra någonting. Så det tidsbegränsade anställningsavtalet, det tar slut vid tiden då avtalet tar slut helt enkelt. Under förutsättning att det inte är så som vi pratade om i den förra delen, att det har gått så lång tid som tidsbegränsad anställd så att den har omvandlats till en tillsvidareanställning. För då har det ju blivit det och då måste man ju säga upp den till exempel. Och en tidsbegränsad anställning, där har man då ingen krav på uppsägning och inget krav på uppsägningstid. Och det här är huvudregeln. Och det här definieras också i 4 § då. Yes, då ska vi prata lite om uppsägningsbegreppet. Tillsvidareanställda har en rätt såklart, men också en skyldighet att beakta en viss form av uppsägningstid. Så oavsett om det är jag som säger upp mig eller min arbetsgivare som säger upp mig, så har jag en rättighet att stanna kvar och få lön en viss period, men jag har också faktiskt då en skyldighet om man vänder på det att stanna kvar och fortsätta jobba.
under en viss uppsägningstid då. Och det här, grunden till detta finns också i fjärde paragrafen. Nu har jag pratat mycket om fjärde paragrafen, så det kanske börjar bli läge att vi tittar på den. Nu var jag på 33 här. Nu ska vi se. Ett anställningsavtal som gäller tills vidare kan sägas upp av arbetsgivaren eller arbetstagaren för att upphöra efter viss uppsägningstid. Där hade vi det här då som jag var inne på nu. En tidsbegränsad anställning upphör utan föregående uppsägning vid anställningstidens utgång. Och det här var då, och sen så finns det lite fler särskilda regler kring det. Men det vi var inne på nu, det var det här. Här har vi grunden till att vi kan säga upp en tillsvidareanställning. Men att det då följer krav och rättighet till uppsägningstid. Den här uppsägningstiden är lite olika lång. Den varierar mellan 1 till 6 månader beroende på vilken anställning man har haft. Och det här är då lagens definitioner. Så kan det säkert finnas andra definitioner i kollektivavtal till exempel. Men om vi tittar på vad lagen säger, så finns det i 11 paragrafen. Och då behöver man inte heller lära sig det här, precis som jag sagt innan, att man måste inte lära sig lagen utan till, utan vi kan lära oss hitta i lagen, och sen så är det vi framförallt ska lära oss det, att tillämpa lagen. Så om du ställs inför en situation där du behöver redogöra för hur lång uppsägningstid en arbetstagare har, jag går till 11 paragrafen, för där finns det då hur man räknar på det här. För både arbetsgivare och arbetstagare gäller en minsta uppsägningstid av 1 månad. Det är alltså det lägsta som man kan då kräva respektive ha skyldighet till. Och sen är det så här då att en arbetstagare har rätt till en uppsägningstid av. Och nu måste vi göra lite distinktioner här. För att om det är så att jag ingår ett avtal om tillsvidareanställning, och så finns det finns inte reglerat i kollektivavtal och inte heller i det enskilda anställningsavtalet hur lång min skyldighet att jobba kvar efter uppsägning är. Alltså om jag säger upp mig själv, så finns det då, och så säger vi att då vi inte har reglerat varken i kollektivavtal eller enskilt avtal hur lång min uppsägningstid är när jag själv säger upp mig. Då är den ju 1 månad. För det är det som står här som någon form av så här bas. Så när jag säger upp mig själv, då kan det vara så att min uppsägningstid faktiskt bara blir 1 månad. Beroende på om vi helt enkelt inte har avtalat om något annat, eller det finns kollektivavtal som säger annat. Om jag blir uppsagd, då kan man säga att, för då aktualiseras de här reglerna. En rättighet för arbetstagaren. Så om jag blir uppsagd av min arbetsgivare, då har jag ofta rätt till längre uppsägningstid än 1 månad. Och det här kan också regleras i avtal och kollektivavtal. Regleras ofta i kollektivavtal, om det finns ett kollektivavtal ska jag säga. Där det då kanske står att en månad gäller aldrig, utan det är alltid något mer. Det är alltid minst 3 månader till exempel. Och här kan man då läsa: om det är så att jag blir uppsagd, så har jag rätt till, här är inte min skyldighet, min skyldighet fanns ju här. Skyldigheten är minst 1 månad, men kan vara längre om vi har avtalat om det. Men jag har rätt till 2 månader om den sammanlagda anställningstiden hos arbetsgivaren är minst 2 år, men kortare än 4 år. Så har jag jobbat i 3 år, då har jag 2 månaders uppsägningstid som jag har rätt till om jag blir uppsagd. Det kan vara längre om det finns avtal om det. Jag har 3 månader om anställningstiden är minst 4 år men kortare än 6 år. Och så kan ni själva läsa er till här hur man räknar ut det här. Så får du en situation, du ställs inför ett case, ett fiktivt case eller en verklig situation där du funderar över hur lång uppsägningstid har man. 11 paragrafen, där hittar du svaren. Ja, om det inte är så att såklart du jobbar på en arbetsplats där du omfattas av ett kollektivavtal, för då kan du behöva titta där också. Men om jag ger dig en provuppgift, då utgår vi från lagens bestämmelser, om det inte finns annan uppgift i uppgiften såklart. Så här var det en viktig grej som vi alltså måste ta med oss, att det finns definierat att det lägsta är 1 månad. Om vi då inte har avtalat om något annat, eller det finns kollektivavtal som säger något annat, och jag säger upp mig själv som arbetstagare, då är det 1 månads uppsägningstid jag har. Då måste jag jobba kvar 1 månad.
Däremot har jag rätt till, vid händelse av att jag blir uppsagd av min arbetsgivare, längre uppsägningstid enligt en beräkningsmodell som finns här då i andra stycket. Yes. Det var begreppet uppsägningstid. Mm. Är det så att jag vill säga upp mig som arbetstagare, då kan jag göra det muntligt. Det vill säga att det finns inget formkrav för hur jag säger upp mig. Och här ska man ju faktiskt passa sig lite då. För att om jag är sur på min chef och så stormar jag in och sen och så säger jag, du, nu är jag så trött på det här så jag säger upp mig. Och så säger hon, ja, okej. Okay. Ja, då är jag uppsagd. Och då kan jag liksom inte ångra mig sen. Alltså, ja, det kan jag ju om hon vill att jag kommer tillbaks. Då kan hon ju vara schysst och säga, ja, vi glömmer det där. Men om hon liksom, nej men jag har tröttnat på dig också. Så att, nej, du, det, vårt avtal är här med slut. Då har jag såklart min skyldighet att fullgöra min uppsägningstid när jag har sagt upp mig, som vi pratade om nyss. Men man ska passa sig lite grann för det där med att hota om att säga upp sig på ett sätt så att det tolkas som att man faktiskt säger upp sig. Däremot så är det så att är det arbetsgivaren som vill säga upp mig så måste den vara skriftlig. Annars är den inte giltig. Så att min arbetsgivare kan inte storma in på mitt kontor och säga, nu jäklar är du uppsagd. Då kan jag snällt sitta i båten och vänta på att få det där uppsägningsbeskedet skriftligt. Och då gäller det ju. Och då kommer vi in på en massa regler. Eftersom jag då har blivit uppsagd så har jag en massa rättigheter som vi ska titta på mer. Eller jag skyddas på olika sätt. Min arbetsgivare inte kan säga upp mig hur som helst. Så vill jag säga upp mig så räcker det att jag säger upp mig muntligt. Vill min arbetsgivare säga upp mig så måste det vara skriftligt. Bra. Det var begreppet uppsägning och uppsägningstid och formkravet. Vi tar en sak till innan vi bryter lite grann så det blir en ny del. Vi ska prata om begreppet sakliga skäl. Och i vissa böcker, äldre böcker då än 2022, så kommer det stå saklig grund, för det var så det hette i lagen fram till ändringen 2022. Nu heter det alltså sakliga skäl. Uppsägning från arbetsgivarens sida måste grunda sig på sakliga skäl. Och det här framgår av 7 paragrafen. Vi tittar snabbt på den. Uppsägning från arbetsgivarens sida. Uppsägning från arbetsgivarens sida ska grunda sig på sakliga skäl. Sakliga skäl kan vara arbetsbrist eller förhållande som hänför sig till arbetstagaren personligen. Första stycket. Arbetsbrist. För det första så ska vi säga att det här gäller ju när arbetsgivaren säger upp mig. Jag kan säga upp mig själv helt utan att ange något skäl till det. Men arbetsgivaren, om arbetsgivaren vill säga upp mig, så måste arbetsgivaren ange sakligt skäl. Och ett av de här sakliga skälen som nämns då i första stycket men som inte definieras där, det är arbetsbrist. Och innebörden av begreppet arbetsbrist är att det helt enkelt inte finns tillräckligt med arbetsuppgifter till mig. Om arbetsgivaren kanske inte har råd att behålla mig eller marknaden har förändrats så att behovet av just min tjänst finns inte längre, då måste det såklart finnas en möjlighet för arbetsgivaren att säga upp mig. Och det kallas då för arbetsbrist. Och här ska man säga att det faktiskt är så att det är arbetsgivaren som har företräde till att definiera vad som är arbetsbrist. Så jag kan liksom inte opponera mig här och säga att nej, jag håller inte med dig. Det är klart att du har råd att behålla mig. Eller det är klart att jag behövs. Utan säger arbetsgivaren att jag inte behövs, då är det tyvärr så att jag inte gör det. Och då tänker du så här, vad spelar det då för roll? Då kan ju arbetsgivaren bara hitta på att det är arbetsbrist. Ja, det kan arbetsgivaren göra, hitta på att det är arbetsbrist. Men det kommer få konsekvenser, för att om det då inte är på riktigt arbetsbrist så kommer den arbetsgivaren inte kunna anställa någon annan direkt igen som ska utföra det arbetet som jag har gjort. Och det kommer vi till i en separat del lite längre fram här sen. Så det finns skyddsregler för det där. Men annars, huvudregeln är att det är arbetsgivaren som bestämmer om det är arbetsbrist eller inte. Och sen hade vi den där andra delen av stycket där som då handlar om sådana förhållanden som hänför sig till arbetstagaren personligen. Och det här kallar vi för personliga förhållanden. Och det här är misskötsamhet av olika slag. Eller att man gör bedömningen att man är inte lämplig för anställningen på grund av någonting som liksom går kopplat till mig som person. Säg att det är så att jag skulle vara sån som aldrig kan passa tider. Jag kommer alltid för sent. Och till slut så tröttnar min arbetsgivare och säger du,
det här får inte upprepas, du får inte komma för sent. Och då ska, för det här ska man veta om att här behöver arbetsgivaren liksom markera och varna och säga att det här får inte fortsätta. Så markerar arbetsgivaren och säger det får inte fortsätta, det får inte fortsätta komma för sent, och så fortsätter jag komma för sent. Ja, då är det sakligt skäl för uppsägning på grund av personliga förhållanden då, kopplat till mig som person. Skulle kunna vara att jag kommer berusad till jobbet. Där ska jag då lägga in en liten passus om att det är inte alltid att det kommer räknas som sakligt skäl att jag kommer berusad till jobbet. Det får jag såklart inte göra, och jag blir ju avstängd och får inte vara på jobbet såklart. Men om det liksom är så här att arbetsgivaren, det är inte sakligt skäl att säga upp någon på grund av sjukdom hur som helst. Och det här skulle ju kunna vara en form av sjukdom om det är så att jag har alkoholproblem, att jag är alkoholist. Och då finns det ganska långtgående skyldigheter för arbetsgivaren att först erbjuda mig rehabilitering och vård och så. För att se om jag kan komma tillbaka till min anställning. Så givetvis får jag inte komma till jobbet påverkad. Och det är saklig, alltså det är saklig skäl att vara berusad på jobbet. Men det är inte alltid så säkert att det går att hävda det direkt, för att man kan behöva då pröva om det går att rehabilitera först och så. Det som man ska tänka på, det är att ja, det var de två skälen, de två sakliga skälen. Om vi inte kan koppla uppsägningens grund till någon av de här två, när det är arbetsgivaren som vill säga upp mig, då är det inte saklig skäl, och då blir jag inte uppsagd. Då har inte arbetsgivaren rätt att säga upp mig. Så här har vi kanske en av de viktigaste skyddsreglerna för oss som arbetstagare i relation till våra arbetsgivare. Arbetsgivaren måste också försöka omplacera oss innan man blir uppsagd på grund av sakliga skäl då. Och det här framgår av andra stycket i 7 §. Och det här gäller alltid vid uppsägning på grund av arbetsbrist. Så är det så att, ja, men nu undervisar jag ju i juridik, och så säger vi att det helt plötsligt inte, trodde eller ej, skulle vara så att någon vill läsa juridik längre. Då blir det lite tufft för mig, för att då behövs ju inte jag. Men då är det så att jag är också behörig att undervisa i samhällskunskap och geografi till exempel. Och då kanske det är så att det finns en ledig plats för att undervisa i de ämnena istället. Och då måste min arbetsgivare först flytta mig dit. Undersöka om det finns möjlighet att bereda annat arbete åt mig. Innan man kan säga att nej, men nu kan vi faktiskt inte ha kvar dig, för vi har inte behov av din tjänst längre. Och det gäller en gång vid uppsägning på grund av personliga förhållanden. Så här måste man alltid pröva det. Och här måste man göra det en gång. Så att Daniel kan ju inte komma i tid riktigt här, och det här stör vi oss på. Så att och det funkar inte när man jobbar som lärare liksom, för att då måste man ju komma i tid till lektionerna. Men han kanske kan göra något annat hos oss som inte är lika beroende av det här med att komma i tid. Men han ska fortfarande komma i tid såklart. Så att vi varnar fortfarande och säger att om du fortsätter att inte komma i tid så blir det av med ditt jobb. Men testa att vara här istället. Så det här kanske inte är lika känsligt. Vet inte om det. Jo, men det kanske skulle kunna vara ett sånt exempel. Eller jag kan av på grund av någon sjukdom eller så inte utföra en viss tjänst som jag är anställd för att göra. Däremot så kan jag göra något annat. Jag blir allergisk mot elever. Det kan man ju känna ibland. Nej, det gör jag inte. Men det vore konstigt. Vi säger att jag blir allergisk mot elever, så jag kan inte träffa elever. Då kan jag ju såklart inte undervisa. Och då kan man säga att då är det ett personligt förhållande som kan utgöra saklig skäl. Men som jag har sagt innan, så är det så att dels så kan man behöva undersöka om det går att rehabilitera mig på något sätt så att jag faktiskt tål elever igen. Men om inte det går, så kan man kanske omplacera mig då så att jag gör något annat hos min arbetsgivare som innebär att jag inte träffar elever. Och då behöver man pröva det här en gång om det går att flytta mig någon annanstans. Skulle det visa sig sen att men nu har vi undersökt om det går att rehabilitera Daniel, och det går inte, han tål fortfarande inte elever, och vi har testat att omplacera men det funkar inte heller. Då har arbetsgivaren gjort det arbetsgivaren ska, och då
ha föreligger alltså saklig skäl för uppsägning, och då kan man säga upp. Då kan man säga upp anställningen. Sen finns det särskilda regler. Det här är så tokviktiga regler. Liksom. Därför tittar vi på 100-paragrafen igen. Och då var vi inne på andra stycket här ju. En uppsägning är inte grundad på sakliga skäl om det är skäligt att kräva att arbetsgivaren bereder anställning, arbetstagaren annat arbete hos sig. Om arbetsgivaren tidigare har berett arbetstagaren annat arbete hos sig på grund av förhållande som hänför sig till arbetstagaren personligen, ska arbetsgivaren anses ha uppfyllt sin omplaceringsskyldighet. Ja, här var det där sista jag sa, att man behöver göra det en gång vid personliga förhållanden. Man måste alltid pröva detta vid uppsägning på grund av arbetsbrist. Men en gång när det gäller saker som går att koppla till oss personligen och personliga skäl. Då tar vi den sista delen i den här inspelningen. Och det är att för att säga upp en arbetstagare som har fyllt 69 år, då krävs det inte sakliga skäl. Utan då kan arbetsgivaren faktiskt avsluta anställningen utan att hänvisa till särskilda skäl. Och det här är alltså, kan man då säga, att det är en rättighet att behålla sin anställning till dess att man är 69, under förutsättning att arbetsgivaren inte kan säga upp en på grund av sakliga skäl. Men efter det att man har fyllt 69, då har man inte den rättigheten längre, utan då har arbetsgivaren möjlighet att säga upp en utan att pröva om det föreligger arbetsbrist eller personliga förhållanden. Och det här framgår av en bestämmelse i 33 paragrafen, och den är lite spännande. Det var därför jag var inne och tittade på den innan, för att vi ska se. Den ändras ganska ofta, kan man säga. Nu är det ju i början på 2023 här, och den har då precis ändrats, den här delen. Tidigare så gällde 68 år, nu gäller 69 år. Och när man läser lagstiftning som håller på att ändras, eller ligger i gränslandet så här, då brukar det stå så här, att den här delen, den upphör att gälla 2023-01-01, och den här delen träder i kraft 2023-01-01. Så, och eftersom det här datumet har passerat, så vet vi att nu är det här som gäller, och då står det 69 år. Anledningen till att man håller på att ändra det här hela tiden, det här har varit mycket lägre tidigare, det är att man justerar pensionsåldern. Och då tycker man också att det är rimligt att man justerar rätten för att en arbetstagare att behålla sin anställning. Om vi skjuter upp tiden som vi på något sätt anses skyldiga att arbeta för att sen uppbära full pension, ja, då är det också rimligt att vi skjuter upp tiden som vi på något sätt har rätt att kvarstanna i vår anställning också. Och det i sin tur har ju en massa olika anledningar, såklart, som jag inte ska fördjupa mig i nu, men vi blir ju äldre och äldre, och därför kanske vi också ska kunna jobba längre. Och som ni vet så är det också så att vi blir en större grupp som är äldre i relation till hur många som är yngre. Och då får vi en försörjningsproblematik där de yngre då ska försörja de allt fler äldre, vilket vi inte riktigt har råd med som samhälle, helt enkelt. Så därför kan det behövas att vi jobbar längre. Yes, det var introduktion. Det var rätt mycket om begreppet uppsägning. Jag kommer i separata delar nu prata om hur det här med uppsägning på grund av arbetsbrist kan då begränsas, möjligheten för arbetsgivaren att, som jag sa, då helt själv bestämma att det föreligger arbetsbrist.